Du är en av dem som får symbolisera 4 miljoner och fick medalj idag. Hur tänkte du? Jag tänkte, wow, vilken ära att få representera alla som har varit i värnplikten inom armén. Och det är många. Sverker Göransson, du är den överbefälhavare som fick säga hej och tack till värnplikten. Hur kändes det? Oerhört stort historiskt, men också som jag sa där ute, man måste ha ödmjukhet i hjärtat, för det är ett system som har fungerat oerhört väl. Och det ser vi på kvaliteten också på soldaterna som uppträder på Borgården idag. Men som jag sa, det räcker inte riktigt till. Vi måste göra lite till, och det är det vi ska försöka oss på nu. Samtidigt så vet ingen exakt den slutliga lösningen, och jag betonar det vid varje möjlighet. Hur kommer framtiden att se ut de närmaste månaderna? Ja, de närmaste månaderna så fortsätter ju diskussionen som är i kampanjerna. Ett antal rekryteringskampanjer har redan dragit igång. Det vill säga förbanden har lokalt skickat brev till tidigare värnpliktiga, har resonerat med närvarande och kommande för att dra igång andra halvåret 2010 när det gäller rekrytering. Och alla signaler där är positiva. Samtidigt så säger jag att det går aldrig att slå sig till ro, det löser sig inte själv. Men det kommer att lyckas? Jag är helt övertygad om att rekryteringen kommer att lyckas. Därmed kommer vi att vara utmanade att lyckas behålla människor, för bitvis är det tungt. Och det måste vara paketlösningar i Försvarsmakten som vi inte är riktigt vana vid att erbjuda, men som krävs för att lyckas.